fan vad svårt att försöka släppa allt. Vara här och nu. Och nu är jag på träningen. Nu ska jag försöka släppa allt annat. Och fokusera på träningen. Dagens Jerringpriskandidat och en gång i tiden elitsimmare slog flera svenska rekord och satsade mot 4 olympiska spel. Satsningen misslyckades, hon hamnade i en utsatt situation som slutade med ett fängelsestraff. För 2014 blev året hon nådde toppen, fast nu som boxare. Därmed 4 stycken blev sin mästarbälten. Välkommen hit. Tusen tack. Mikaela Destiny Laurén, dagens Jerringpriskandidat. Prova med höger vänster, det sista kraften hon har, där går omgången, matchen är slut, vem har vunnit? Middleweight champion, Mikaela Laurén! Mikaela Laurén tar hem BBC-titeln, hon är det champ! Ska jag affischera. Jag måste ju marknadsföra. Skitbra. Ska sätta på insidan av dörren så att när man sen sitter och skiter så har man någonting att läsa. Det var upptaget. Förra gången gick i minus. Då var jag tvungen att ta ett banklån. Men nu är jag tvungen att ta ett lån igen för att jag har jättemycket utgifter som måste ut nu. Så jag har liksom inga pengar för alla utlägg. Så att jag har försökt att ta ett banklån nu igen liksom. Får jag inte det? Alltså, jag vet inte vad jag ska göra. Alltså, jag kommer bryta ihop. Jag vet inte vad jag ska få in liksom, alla pengar. Så, här är lite fina flyers. Säg ni till alla så här, glöm inte att ta en flyer här och gå och supporta. Har ni tejp? Alltså, att det skulle vara så här svårt, det trodde jag aldrig. Alltså, sponsringen har inte alls gått som jag hade hoppats på och som jag hade behövt. Liksom. Jag förstår inte hur svårt det ska vara att liksom stötta en kämpande världsmästare. Liksom. Fuck, det där var ju inte så smart. Ja, jag tänkte jag skulle få sätta upp lite posters här och så att ni skulle sälja lite biljetter också. Och så här är lite flyers på som kan ligga så. Men så tänkte jag om jag fick sätta upp... Alltså, vad tycker du om postern då? Jättebra. Det är henne jag ska möta. Från Costa Rica. Hon är elak. Hon är stenhård. Hon har vunnit 10 av 15 matcher på knockout. Hon ser ut som den där bruden i Million Dollar Baby. Ja, eller hur? Och det var en elak tjej. Ja, det var en elak jävel också. Du får inte vända ryggen. Man måste ta för sig här i livet. Det är så det är. Annars kommer man ingen match. Vad gör jag nu? Även om jag får det här och går runt, att jag får galen och blir av, det är ingen garanti på att jag kommer vinna matchen. Utan jag kan ha lagt ner allt det här jobbet, alla de här pengarna, all den här energin. Och sen går jag och förlorar matchen. Och då blir det blir dubbel katastrof. Dels på hemmaplan när man har byggt upp liksom de här förväntningarna och ska få boxa sig inför liksom svenska folket, sin familj, sina vänner, sina fans. Så kanske jag går och förlorar. Och jag tror det är det som stressar mig också, för jag vet att det är möjligt. Alltså där är boxning. Det är liksom allt kan hända och det är ingen liten fågelunge jag ska möta, utan det är en grym fighter. Alltså hon kommer in för att knocka mig. Och det är det som jag tror börjar oroa mig, att den tuffaste uppgiften kommer ju vara sen i ringen också. Mm. Så att jag är otrolig press. Nu jävlar är du på hugg. Åh ja, där ska du sitta. Du är skitbra nu. Du är stabil, du är stark. Du ska inte komma och trampa på dig på hemmaplan. Nej, ska fan inte. All or nothing, everything or nothing. Gray zone is for you to visit and get out of. Reach the bottom of the sky, man. Du boxar som en världsmästare. Idag har du boxat skitbra. Det kändes bra då. Jag kände mig stark. Ja, precis. Och jag kände att jag rörde mig bra och liksom
svarade ingen upp stress, du tog det lugnt. Mm. Det är så här jag vill ha det. Ja, nej, men det är en extra läktare som ska upp i sånt fall. Men vad är det för deal? Alltså, jag har jättemycket orosmoment. Min motståndares biljetter är inte bokade än. Och sen håller VBC och VBO på tjafsar om vilka domare de ska ha. De båda organisationerna. Och sen så har jag ju liksom tre andra fighters på galan också. Och de ska också ha motståndare och de kontrakten ska skrivas. Jag måste göra körschema, jag måste ha 20 personer som hjälper till och jobbar på galan. Jag måste ha vakter, jag måste ha folk som hjälper till att bygga ringen. Jag har inte råd att betala folk. Alltså jag kommer ju gå back som det är liksom. Jag måste hitta folk som vill hjälpa till och jobba ideellt. Och det är ju lättare sagt än gjort liksom. Nej, jag orkar inte alltså. Nu har jag fått 3 avbokningar på olika saker idag. Och så måste man kolla kalendern och se vilken tid man kan... Alltså mina veckor är så fullbokade. Så att jag måste verkligen klämma in varje möte, varje träning, varje jobb. Måste liksom passa perfekt i schemat. Så när folk avbokar, då fattar inte de hur de fuckar upp mitt schema. Jag blir galen. Alltså men vi måste dra för att vi kommer komma sent. Ni känner mig jättestressad. Nu ska vi till fitnessgalan i Globen där jag ska få gå upp på scenen och försöka promota lite inför galan. Ja, fuck. Jag ska upp på scenen vid 14. Jag lovade att vara där i god tid. Och det är fucking inte god tid just nu. Nej, det är ingen som knackar på dörren och säger så här: hej gud, behöver du hjälp här? Jag sponsrar för 300 000. Fan vad bra. Fokusera på din träning nu och kör bara. Se till att vinna matchen. Alltså jag måste ju åka till fitnessgalan för att jag måste marknadsföra galan. Hejsan. Hej. Alltså jag måste få folk att vilja komma dit och folk ska kanske känna att de vill hjälpa till liksom. Jag vill inte springa runt liksom med massan i handen och tigga. Det är det värsta jag vet. Men just nu så känner jag att jag är liksom, jag är i en kris. Vad är det som gör att du kommer vinna? För att jag vägrar förlora. Jag tror på mig själv. Jag vet vad jag kan göra. Det är så. Jag måste göra allt. Liksom. Jag åker runt och affischerar själv. Jag åker runt till olika klubbar. Jag åker runt till olika restauranger där jag tror det kan dra folk. Jag ringer till tidningar. Jag ska göra radiointervjuer. Jag ska vara med i olika paneler. Och jag hoppas att det hjälper. Liksom. Tack så mycket! Hej då! Ni snyggar er. Jag läser dem. Det här kändes egentligen helt onödigt, alltså, stressa hit för det här liksom. Tyvärr var det mycket sämre än jag hade förväntat mig. Jag hade hoppats på att det skulle vara mycket mer folk där. Gud, jag är så stressad, så mycket samtal och ringa. Ja, jag väntar. Ja då. Alltså hade jag varit kille och världsmästare så hade det ju varit så att de hade bara kunnat fokusera på sin träning. Men jag som tjej måste göra allt. Alltså, jag är min egen manager, jag är min egen promotor. Och jag måste jobba för att få in pengar. Liksom. Det känns för jävligt. Men det är som det är. Och jag måste göra det bästa situationen. Och jag hoppas att jag får till det här och visar att det går om man bara ger sig fan på det. Åh, kaos. Så måste jag ta alla jobb. Liksom. Jag håller föreläsningar, jag håller i mina boxpass, jag kör PT-kunder fast jag egentligen bara borde ta ledigt nu och vila. Jag håller på att gå in i väggen. Liksom. Vad jag borde göra nu är egentligen bara träna, vila, må bra och ladda. Jag heter Michaela Laurén. Jag tänkte prata lite om kämparglöd och målsättning och om att aldrig ge upp. Men istället är jag bara superstressad och känner att jag måste vara på 1 miljon platser samtidigt för att få det här att gå ihop. Och det är den sämsta möjliga förberedelsen du kan ha för att gå en så pass viktig match som jag ska göra. Även om man hamnar på botten så går det att ta sig tillbaka upp till toppen. Alltså jag behöver all hjälp jag kan få. Och jag hoppas att folk där ute kan se det och förstå det och stötta liksom, genom att köpa en biljett eller genom att vilja hjälpa till. Liksom. Sjätte. Ja, då kan du komma och fira din födelsedag 2 dagar innan också. Ja, absolut. Eller hur? Ja. Ja, men gud vad roligt. Jag hoppas att du kommer. Jättekul att du kom. Tack så jättemycket. Ja. Mycket tränar du inför den här matchen nu den 6? Jag tränar 2 gånger om dagen, förutom söndagar. Hej då allihopa! Hej då!
Vi ses den sjätte! Ja. Alltså, jag måste ta tillvara på varje chans. Alltså, det här får liksom inte slinka mig i fingrarna nu, utan det här måste bli av. Jag har lagt ner så otroligt mycket tid och energi på det här att det får liksom inte bli av. Utan jag måste göra allt jag kan för att det ska bli av. Aggressiv. Hon bara går på liksom. Det är bara som jävla intervall som hon slår på en säck liksom. Ja, bryter den alltså, hon är jättebra känsla. Hon slår ju hela tiden. Hon bara undan, ja, in igen. Ja. Där, slår därifrån, slår det därifrån. Det där hon har. Men hon är en outstanding boxare, så det är hon. Ingen snack om saken. Hon är en riktigt duktig boxare alltså. Så att det här det kommer bli en otroligt tuff fight. Hon ser ju som en bodybuilder. Hon ser ut som en sån här sprinter. Ja, eller hur? Så här, bam! När du känner att där kommer högen sitta så väntar du på hennes höger. Då, boom, boom, dubblar den. Som du gör inne i ringen. Jag ska försöka styra och gå på och inte låta henne gå framåt, utan jag ska gå framåt. Och direkt från första början liksom, ska jag sätta ner foten och visa vad som bestämmer. Dubblade vänster uppercut mot kroppen. Slår. Lägger sig rätt. Men det är för att hon är så stark också, ja. Så då kan hon liksom, hon känner att det liksom... Mikaela, du är starkare än henne. Du är mycket starkare än henne. Mycket starkare. Hon ser ju som en bodybuilder. Hon är väldigt så här kylig. Jag känner mig mer nervös nu efter jag tittat på henne, för att hon har ju grym känsla. Alltså hon har hela registret liksom. Hon har tajmingen, hon har känslan, hon har explosiviteten. Jag vet inte, jag blev bara mer nervös nu faktiskt. Första träffar inte, andra träffar inte. Tredje står du så pass nära att du ska träffa. Men du väntar på hennes höger. Här. Boom! Jag är jättestressad. Allt ekonomiskt. Så han måste ringa samtal, måste beställa stolar, jag inte beställt den. Ljud och ljus, jag inte fixat den. Alltså det är massa små grejer. Jag måste bara försöka släppa allt.